Hej och välkomna till naturen Sommen, som ligger här vid den här sjön Sommen i södra Östergötland, gränsen till Småland. Vad tycker du att man kan göra för en bättre miljö? Ja, jag tycker att det finns mycket man kan göra. En sak är att inte slösa. Idag så kanske vi köper mycket saker. Vi kanske bara använder dem en gång. Till exempel mobil, så vill man köpa en ny för att den andra är omodern. Men man kan faktiskt använda sina saker länge. Man kan köpa kläder på second hand. Man kan vara bättre på att leva lite enkelt. Man kanske inte måste ha allting. Man kanske inte måste köpa nya saker hela tiden. Ja, här på sjön så är det väl att inte släppa ut toalettavfall och sånt i sjön. Så att det är väl det som gäller. Slänga skräpet i papperskorgen och sådana grejer. Så mycket mer kan man inte göra. I stort sett så är det väl att inte flyga så mycket, sådana grejer som gäller. Kanske inte åka färger heller. Därför att det är också så slukar av miljögrejer. Så att det är väl det. Det är inte mycket mer jag kan göra i alla fall.